Jag är bara här för att de här grabbarna inte sköter sig och absolut inte Helena heller. Det ryktas om chokladmos, det ryktas om after work på fredagarna. Det ryktas om vin och Philadelphia-ost och ishavssallad och cola. Därför är jag här. Jag tror till och med att lunchplanerna idag är bestämda. Var, Erik, vad var det lunchen skulle vara idag? Nej, vi kör här, tar en sallad faktiskt idag som vi brukar göra varje dag här. Men pallas. Ja, men jag får ju käka på pallas. Ja. Jag äter ju bara kött, vill säga, nästan. Och sallad naturligtvis. Ja. Så att jag är ju, och det skulle jag bara säga att... Ingår dryck? Ja, men det tar jag om då, så naturligtvis. Sen har jag redan käkat tonfisk idag och makrill igår. Och tre kola. Nej, inte idag. Men, nej, inte ett ballerinakex här på den här tiden. Det är bra tycker jag. På, nu på morgonen. Nej, precis. Jag har inte köpt ett enda. För det var chokostickers istället. Nej, jag tog ingen grov faktiskt heller när det var våran frukost. Men ishavssalladen passerade ett Nej, jag låter läsaren avgöra. Om jag bara druckit cola, hade du haft de här. Nu får vi se. Det här är inte direkt för idag. Har vi? Åh fan, du är stark. Alltså det är jobbigt för mig det här också. Du är så sjukt tunga ben. Kom igen. Och så är jag. Nej, kom igen! Men gjorde du två eller? Ja. Ja, men då är du uppe. Kolla, du har ju så fina muskler redan. Du fick bara blicka med en sån här smycke. Två, tre, tre. Kom igen. Nu har jag blicka med en sån här smycke. Ja, har du. Du kan inte dricka emot, det går inte. Ja, det kan jag visst. Det är ju bra där. Fan, jag är imponerad. Ja! Det stämmer hårt att han ska kämpa. Jaha. Ja, men han kan ju inte vara. Ängre! Ja, men tror du att det går eller? Det är ju såhär, när man sätter, vet han, jordskott med dig. Om du inte pratar så går det ju definitivt bättre. Det räcker det! Nej. Jag är bara kämpa tycker jag. De här stövlarna, de bara förföljer dig. Så ja. Jag har längtat dig. Har du dragit till ordentligt? Ja. Det var ju bara för bildens skull. Det är ändå ganska mjukt. Sen har man ju högre smärttröskel om man tränar. Ja, det har man ju. Just det. Det är därför jag inte tog någonting idag då. Jag har tränat öronen ganska mycket. Det har med hemmaförhållanden att göra. Orsaken till att du gjorde det här nu då, det var du tyckte att de började... Alltså, jag har inte sett någon inpassering knappt på Erik överhuvudtaget. Och jag såg Robert idag springa omkring där uppe och... Nej, jag vet inte. Det fanns liksom inte, det var inte en enda vikt, det var ingenting, det bara gick omkring där. Jag stod och tittade på det i 50 minuter. Nu får vi veta sanningen. Nej. Jag dementerar det här starkt, kan jag säga. Nästa gång ska jag filma alltså. Mm-hmm.